Ja, men då ska vi ta en titt på briefingen för uppdrag 6, Red Flag 95-3. Anfallet mot fiendens luftförsvar har varit lyckat och helt ärligt över förväntan. Samtliga fientliga batterier har blivit nedkämpade, vilket var inte riktigt vad vi hade väntat oss, men det finns några SA-15 kvar i närheten av fiendens flygplats. De behöver vi inte bry oss om, för vi ska inte ens i närheten. Men vi ska anfalla djupare in i fiendens territorium. Vår AWACS rapporterar att fienden försöker plugga igen detta gap i sin förmåga med flygplan och att de förbereder ett svar med en likartad räd mot våra flygfält. Slagstyrkans uppgift är att genomföra ett preventivt anfall för att slå ut så många av fiendens flygplan som möjligt. Vi avdelar tre grupper flygplan för att nedkämpa fiendens jaktflygplan. Två andra grupper kommer att anfalla fiendens bombflygplan på marken. Uppdraget måste genomföras felfritt, annars är det vi som får ducka för kryssningsrobotarna i natt. Tillsammans med Colt och Springfield ska Enfield Flight skjuta ner så många som möjligt av fiendens jaktflygplan. Vi väntar oss att fienden har en kärna av 6 till 8 moderna jaktflygplan i ständig patrull över frontlinjen som omedelbart kommer förstärkas av lika många andra linjens jaktplan så fort att de ser att vi är på väg. Det är nödvändigt att reducera så många av första vågens jaktplan så fort som möjligt så att Dodge och Uzi kan ta sig förbi och anfalla sina måltavlor. Måltavlor väster om Tonopah flygplats måste, och jag säger måste, visuellt identifieras innan ni öppnar eld. Detta för att det finns en civil flygled i närheten. Det råkar vara så att era robotar är simulerade, men att skjuta ner ett passagerarflygplan, även om det är en simulering, kommer leda till avdrag. Här har vi Enfields karta. Flygleden ligger precis bakom Red Region, så att ni har förhoppningsvis inte något att oroa er på den punkten. Tanken är att luftstriden kommer föras över fiendens del av frontlinjen, men inte in nära Tonopah. Dodge Flight. Uzi, ni har ungefär samma uppgift, så ni kan lyssna på det här också. Det är nämligen bara en enda detalj som skiljer sig. Fienden har många TU-195 Bear i området som kan användas för att anfalla våra positioner med kryssningsrobotar. För att förhindra detta måste de slås ut innan de startar. Flygplanen är parkerade på två flygfält som skyddas av luftvärnskanoner och manpads. Av det skälet måste vi anfalla från hög höjd för att undvika dessa hot. Vi har fått i uppgift att som första icke-amerikanska piloter testa och utvärdera JDAM-paketet till våra bomber. Detta paket förändrar bomben till ett precisionsvapen. Vi ombeds specifikt markera målpunkt med vår målkapsel och sedan fälla mot målpunkten då bombens färdigheter inte är helt färdigutvecklade. Dodge anfaller det norra flygfältet. Uzi anfaller det södra. Var uppmärksam på att väldigt mycket luftvärn finns söderut, så flyg inte däråt efter uppdragets slutförande i tron att ni bara kan runda containern. Det kan ni inte. Ni behöver flyga tillbaka den väg ni kom ifrån. Här har vi då kartan. Målet ligger rätt mitt i Red Region, men det finns nästan inget luftvärnshot i området. Det kan dock finnas ett hot från fientliga flygplan, men det hotet behöver inte vi hantera. Springfield och Colt, ni har samma briefing som Enfield. Undvik Tonopah flygplats och skyddas av SA-15 och C-RAM. Samma patrullpunkter. Och Colts beväpning är då 4 Sidewinder och 4 AMRAM. Så Colt kommer ha den största eldkraften av CAP-grupperna. Uzi Flight.
Samma briefing fast ni anfaller det södra flygfältet. Och som sagt, om ni kan lasta fler JRAMs, kör på. Uzi ser att deras mål ligger i närheten, men som sagt något söderut. Radiokanaler för de olika grupperna. Så Maverick kommer hänga på 250. Tankers är 251, 252 och 253 respektive. Och sen så grupperna som vanligt. Och sen så har ni tackarna också. Hotbilden är oförändrad. Fienden har en kärna av modernt material. Men de har inte sådär jättemycket av det. De kommer förlita sig på antal mer än någonting annat. Vi förväntar oss hot ifrån dessa aktörer. Men allt det här är återupprepning. Poäng. Enfield, Colt och Springfield får en poäng vardera om ni skjuter ner alla fiendens moderna jaktflygplan. Varje pilot i Dodge får en poäng om ni träffar med två JRAMs. Det vill säga, piloten måste träffa med två JRAMs. Så varje pilot som träffar med två JRAMs får en poäng. Det är alltså inte hela Dodge som får ett poäng för att ni träffar med två JRAMs. Jag hoppas att ni förstod vad jag menade med det, för jag gjorde det knappt själv. Samma sak med Uzi. Om Uzi 1 till exempel träffar med två JRAMs så får Uzi 1 en poäng. Samtliga piloter som överlever uppdraget får en poäng. Reglerna har ni läst vid det här laget och ni kan dem fullständigt utantill, därför att hittills har ingen brutit mot dem. Så jag bara förutsätter att det innebär att ni kan dem helt strålande. Datalänken har slagit 2, kalibrera mot 1. Samtliga grupper, Chester också, Sunrise tillsammans med Madden. Testa manöverytor är okej. Datalänk är okej. Visuell bekräftar. Dodgeflight taxar. Då drar vi på.
Passerande student. Vi behåller 10 graders stigning till flytbacken. Försiktigt, inte allt för nära. Jag vet att det ser coolt ut, men jag skulle hata att behöva cirkla runt med vänstern i fall, dingla ner i fallskärmar. 20 ökar farten något, siktar på att hålla ungefär 0,6 Mach. Så kommer fortsätta stigningen tills jag ligger på 30. Visst kan kapseln vara på hela tiden eller? Ja, det ska inte vara några problem. Bryter mot bryspunkt 3 och tar en långsam sväng inom målområdet. Det som är knepigt med att ha kapseln på hela tiden är att du borde ha den stowed då. Så att den inte låser in på en målpunkt, för att annars kan det vara knepigt att liksom nollställa den igen. Men två taps på Noseful Steering kommer att köra stow och två taps till på Noseful Steering kommer att aktivera den igen. Okej, tack. Speedcheck. Shurus fart är 0,8. Jag håller på och svänger mot brytpunkt 3 just nu. Jag drar av lite på farten och verifierar kursen så fort jag kan. Jag verkar inte få någon... Jo, där. Nu har jag en cockpit notification om brytpunkt 3. Har du verkligen en höjd om du ska gå den? Jag vet. Men jag har visuellt målområdet nämligen. Jag försöker på kapten att... ni behöver inte hålla formationen utan ni kan anfalla efter eget huvud. Men jag tar målet visuellt där framme nu. Men molnen ställer till det. De borde inte vara lagligt med så här mycket moln över målområdet. Vi har en lucka i molnen här framme, så förhoppningsvis hjälper den något. Du rör visuellt på målet. Tror inte jag kan fälla i den här vinkeln. Utan jag får nog gå runt, men... Kör du sväng runt.
Vi improviserar lite. Shooter Pickle. Kapow! Rätt rakt på målet. Led mig målet. Nu har jag målet i siktet med Torbin Pod också. Gott. Shooter förbereder bomb 2. Ja, man ser ju målet, men de försöker få in det i botten, men inte lika lätt. Nu tyckte datorn att vi var för nära. Mother, jag har låst upp på ett mål 60 miles framför mig på 26 000 fot. Vet du vad det är för något? Ja, det är en civil flygplan som du inte ska skjuta på. Så du låter det bli. Pickle times 2. Mother till Airfix. Det var dig jag pratade med. Jag sa det är ett civil flygplan som du har låst upp och det är inget som du ska skjuta på. Det är uppfattat. Colt 1, Fox 5. Shooter Pickle. Splash 2. Shooter bränsle under 10 000. Shooter Pickle.
Mål förstört. Jag går in med sista bomb. Ghost har släppt sina sista. Ja, Halon har lite strul och får podden att låsa. Sugar pickle, sista bomben. Sugar har avfyrat samtliga vapen klara i området. Har någonting okänt klockan 12, ska identifiera. Det skickar ut signal att man är F-16, men det finns inte på datalänken. Så jag litar på att det är en av våra F-16. Vem är det som flärar skiten nu? Det är Halon som flärar, jag låg kongligt så nära backen. Jag fattar inte. Jag var bara orolig. Shooter anropar Chester eller Mover. Mother lyssna. Shooter begär tillstånd att bossa tornet. Ja, då är det nog Scout du ska ropa på. Det är han som är ATC. Kör bara. Okej, tornet i sikte. Vi bossar på. Tack för att ni tog på er ansvaret. Vi kommer nog att ha arga samtal snart. Ni förstår, när jag bad om att passa ett torn så sa jag inte vilket torn vi handlade om. Nellis Traffic called to ship inbound for landing, runway 21 left. Call på final. Call, vilken bana tar ni? Call tar 21 left. Kvitteras då väntar jag. Kör du svänger in 21 right.